Wow! Och att du är svag för män i krulligt hår. Det är inte skämmas nu. Sunkan verkar vara lite krull, men nu har han upp i botten för sig. Han har ingen krull. Du har sett, ska jag sätta han hade sin långa. Gustav Vasa för sidan, då var det fan krull. Gustav Vasa för sidan. Det låter ställa oss. Yes, spela en gammal bete som vi tillägnar till Mr. Carl Pritz, som heter We're Doing Fine. De har jag haft skoj. De har jag gjort misstaget att handlat. Sketskjorta. Jag kör på Ullared igen tillägga. Vet hur kvaliteten är där? Fantastiskt! Precis. Vad fan? Nej! Vad är det nu, Håkan? Förlåt? Har du koll på setlistan? Det börjar bli lite snurrig nu, gubben, så här får han en liten laser. Vad säger du? Plocka ut hörapparaten nu så vi hör vad du säger. Är det den här nya varianten? Det var den senaste, men det är synd att kalla den ny. Det var den vi gjorde uppe i stugan för typ 3 år. Ja, du och jag var uppe i stugan. Minus. Nej, vi har ju en stuga, men det var inte så mycket Brokeback Mountain. Jag tror det var... Det var du och jag. Vi låg aldrig, men vi skrev musik. En afrikansk klass. En afrikansk klass, ja just det, vi drack, vad heter det? Ja, det var ju givetvis alkoholfritt. Ja, det var alkoholfritt. Alkoholfritt? Och då skrev jag den här då, som är vår nyaste. Som heter The World We Knew. We'll be right back.
Gud, varmt då? Varmt. Men på 17 då? Du är inte dum. Take it off! Fan, kom när vi var i Frankrike. Det är mer en kännare utan ventilation. Det var typ en tiondel av det här rummet och 10 gånger så mycket människor. Och du hade mössa och typ... Vad snackar vi? Nej, i Frankrike tror jag, Paris. Jag hade en mössa. Vet du, du hade någon långärmat, tröja och långärmat. Termos höll jag på sig. Och halsduk. Det funkar. Det måste vara varmt. Det var varmt. Förlorade 10 kilo på den pengen. Sen åkte vi till McDonalds så gick jag upp 20. Nu är det Carstack Girls. Kan du berätta för ungdomar vad den handlar om? Jag vet inte för ungdomarna vad den handlar om. Den handlar om blommor och vin. Nej, den handlar om tysk porr. Tyska blommor och vin. Men den är kort så att ingen fara. Den går fort. Yeah.
Lasse, du skulle säga något. Sa du något på skånska? Du skulle säga något. Sa du nu? Ska jag säga något? Sa du något på skånska? Ja, kan jag väl. Det där var väl gött. Det enda schyssta band du får spela för idag. Innanför. Tack till fängelset och Mia och Annie som, som lät oss komma hit. Oh! Jag har inte sett så här mycket folk på fängelset på länge. Det är skoj. Alltid kul med folk. Och vår sista är vår äldsta. Hon heter Nej.
mycket. Tack.